Nu går vi till nummer 3. Grahamhus. Fan. Är det vattenskada eller vad? Äckligt, något så grymt. Som att hissen var avstängd, men det var han inte. Alltså jag grar han. Nej, vi gör inte så där. Alltså jag grar han. Inte vad du ser det. Någon. Här var det inte vattenskalet. Jag har triangulära handtag. Det är... våra segrar har vi. Så när vi kommer måste jag hinna mobilen. Hinner jag ta den sista på att gå om det gör jag. Hoppas jag. Nu till B. Eller någon. Eller vad den heter. Det var inte en pack här om vi tror det. Jag bara ställer den i kameran för att jag ska ta... Det var den skada. Två. Ding. Och man kan byta. Wow. Det är en leveling. Ja, just det. Den här brukar inte levela annat, men... Wow. Sorry for my finger. Look in the mirror and who do we see? Hi there and my love. That's it.